ut Oskar Svensson i det här läget. Han har verkligen åkt bra idag. Har åkt väldigt respektlöst och utmanat stjärnorna. Men frågan är, finns orken för att kunna göra det också i en final? Han startar bra. Ja, han gör det. Tekniskt sett så är det här det bästa jag sett Oskar Svensson åka. Även om han är femma nu, så jag tycker att han sätter... Han är mer följsam liksom. Det är ett bättre flyt i hans åkning nu än vad det har varit tidigare säsonger. Kläbo gillar att ligga först. Ja, han gör ju det. Och ser till att få den positionen också när de går in i den första stigningen. Olberg är den norrman som är efter Oskar. Och det blir lite utdraget från början. Är det här ett tecken på att det är fullt ös? Ja, det går fort. Det är Bolshunov som ändå glider upp jämsides och lite före. Iversen kan inte hålla luckan där, då går Oskar i eget spår direkt. Rov är trea, kliver in i Oskar Svenssons spår. Och det är Bolshunov som kommer att vara först runt kurvan. Och kommer Oskar att vara på för plats. Han tampas med Golberg men kliver in som femma bakom norrmannen. Men före Iversen. Ja, han åker bra. Det går ruggigt fort där framme. Ja, det gör ju det. Jouve gör det här överraskande bra så här långt. Ja, Oskar fick aldrig riktigt närkontakt med Jouve i den där stigningen. Och Jouve nu uppe och tar täten faktiskt in mot backen. Och nu kommer Kläbo. Jag tror inte han har skickat den största raketen än. Den är nu på väg nu. Tar några kraftiga stavtag in i stigningen. Oskar Svensson är femma. Bolshunov kommer upp jämsides med Jouve, men det är Kläbo som har några meter. Och titta vad det biter för honom! Titta hur han bara rusar ifrån dem! Han är fullständigt överlägsen. Han är fantastisk i de här lägena. Den där har han sparat på hela dagen. Den här frekvensen som han har upp i den här tunga, tunga backen. Det är ingen som är i närheten av att utveckla den farten som Kläbo gör. Det är en formidabel utklassning. Och bakom är det ganska jämnt, men Oskar Svensson är väl bara sexa. Han är det. Det är Golberg som är tvåa. När de kommer in på upploppet. Golberg är tvåa, Jouve är trea och Oskar Svensson orkar inte riktigt. Han blir sexa. Utklassningsvinst för Kläbo. Och det blir dubbelt Norge därför att Paul Golberg är tvåa. Men det blir fransk tredje plats genom Richard Jouve. Och Oskar Svensson blir sexa. Krafterna räckte till tre lopp men inte till ett väldigt snabbt fjärde.